Hej! Nu ska vi ta och träna att skriva uttryck. Det vill säga egentligen hur du ändrar om svenska till matematiska uttryck. Och här har jag flera exempel som baseras egentligen på den här påsen. I den här påsen så finns mina karameller. Jag berättar inte hur många jag har. Du vet inte hur många här inne finns. Och när du inte vet hur många någonting är, så då måste du använda istället en variabel, alltså en bokstav. Så vi kan säga att alltså inne i den här påsen finns det x antal karameller. Men alla andra personer här, ser du, Stina, Malin, Gustav, Ragnar och Katina, så jämför vi hur många de har med hur många som finns inne i den här påsen. Så i den här påsen finns det x antal, och alla andra så jämför vi med antalet i den här påsen. Okej? Okay? Stina har fyra flera än vad det finns i den här påsen. Det vill säga fyra mera. Så hon har alltså de x som jag har plus ännu fyra. Så det här är att skriva den här meningen men med ett matematiskt uttryck. Malin har två färre än Nina. Alltså två färre än vad som fanns i påsen. Det vill säga de som jag har där i påsen men minus två stycken. Gustav har dubbelt fler än Nina. Alltså dubbelt upp vad det finns i påsen. Dubbelt upp är ju två gånger, så han har två gånger x. Kommer du ihåg från förra lektionerna att du behöver inte skriva ut gångertecknet, utan skriva bara 2x. Det är underförstått att där finns ett multiplikationstecken däremellan. Ragnar, han har så när som på två fyrdubbelt min mängd. Han har alltså fyrdubbelt min mängd, men inte riktigt så när som på två. Det fattas två från att det ska vara fyra gånger mer än vad jag har. Det betecknar du genom att du skriver alltså fyra gånger mer än vad jag har. Igen, du behöver inte skriva ut det där gångertecknet däremellan. Fyra gånger mera, men inte riktigt. Det fattas två stycken från honom. Alltså han har fyra gånger mera, men minus två. Katina har hälften av vad jag har. Hälften av vad jag har, alltså min mängd, dividerat med två. Då får vi hälften. Fundera efter när du skriver. Och efter att du skrivit ut ditt uttryck, titta på det på nytt och se att stämmer det överens med vad du har för text. Så går det riktigt bra. Lycka till!